4 entfunkun f definieras genom grafen. Ni ser grafen där. Ska vi titta på a, b och c. Frågan a, b och c. Vi kanske gör sig lite större så att ni ser det. Okej. Bestäm f av 0. Betyder att x är 0. Därför att f av x där är x och det är 0. Det betyder att y måste vara någonstans där. 1, 2. Så skriver jag 2 där. 2. Och den andra bestämmer x så att f av x är lika med 1. Det betyder att den här, hela den här är 1. Alltså y är 1. Så tittar jag på y är 1 där. Så går jag och träffar linjen. Så har jag 2. X är 2. Och sen bestäm funktionens nollställe. Nollställe på er miniräknare heter root. Och då hittar man i x-axeln hela tiden. Och då träffar jag punkten där x och x-axeln och linjen träffas. Och där 1, 2, 3, 4. Det måste vara x är lika med 4.